Hej och välkomna tillbaka till Hitman 2. Dottern Sierra är taken care of och nu är det dags att ta hand om pappa Kronstadt. Nu ska vi se. Nu ska vi ta oss ut härifrån på ett bra sätt. Han, den enda som kände igen oss, han låg ju här under. Men de har redan stallat upp ganska bra. Ja, man blir man imponerad av. De är ganska effektiva. Han ska vi akta oss lite för. Medical staff only. Kan det vara så att det sitter något skit här uppe? Nej. Nej. Åh! Klantigt. Måste ha bättre koll på det där alltså. Typiskt. Jag vill ju bara hitta ut härifrån. Där är ju banan, så dit ska vi inte gå. Härifrån kom han. Ja, just det. Här ska vi gå ut. Så. Så. Där. Och nu ska vi kika här lite. Har vi någon här som kan kännas? Där går ju Robert. Och där har vi en vakt som skulle kunna känna igen oss, men nu bländar vi in här. Så. Vänta. Take photos as a photographer. Det är bara roligt. Även när de kommer här då. Då måste man förstås ha en fotograf-outfit. Annars kan man ju inte hantera en kamera. Blending. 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 Här är ingen som känner igen oss. Bra. Då tror jag nämligen att vi har min vanliga klädsel kvar här borta. Det blir lite tur. Titta. Snyggt. Florida-outfiten är på igen. Tackar vi för. Okej, vad har vi pappan nu? Han är där uppe. Han är på väg härifrån. Här lär jag inte komma förbi. Okej. Vi ska se hur långt vi kan ta oss. Vad är det här då? Det här är... Det är någon nyckel. This is the real deal, no forgery. This will get you access to see all your favorite stars up close. Yes, super sitting back and sitting my times with Moses Leeds. No. Well, come and find me if you change your mind. But I might be. Okay. Alltid bra att kolla om det är något spännande här inne. Det är det inte. Employees only. Han är ju där borta. Så ser jag på kartan här. Kan man ta sig... Just det, där har vi, vad heter den då? Ja, vad heter den? Där har prisutdelningen, prisceremonin där. Men vårt mål, han är ju där. Och vi måste ta oss förbi på något vänster. Över banan, ja, det är ju bron där borta då. Verkar vara enda stället. Kolla. Ladies and gentlemen, my name is Maxwell Rudder. I am the senior race official here at the Miami Global Innovation Race. The race is now officially over, and it's time to hand out the trophy to the winner. This year's winner proved that hard work and dedicated focus. Kan man gå under här, man tror? Nu ska vi se. Okej, här kommer jag. Här är toaletten. Parking.
drivers. Fix me right up. What, like doping? No, it's for after the racing's done. Although it did kind of look like the Tour de France in there. One with all the syringes and IV stands. I think Sierra Knox had an appointment in there as well. Didn't meet her though. Shame. I hear she's fun to be around. I'm not looking at you guys. And if I were, you would be dead. Kolla vilken jerk. Vill jag ha, vad vill jag honom? Jag har ingenting, va? Men det är ganska kul just det där med att okej, men alltså så här va. Det var låst. Om det nu är så att det finns något ställe här där de liksom dopar dem, då måste man kunna ha i typ gift i det. Ja. The possibilities are endless. Åh, här är det här göken. It's me. I'm here now. Ready to meet up with Sierra Knox over at the hotel. Yeah, after the race. But she's dead. I just got to pick up the documents from my van, but I had to knock out a guy and steal his flamingo outfit, and now I can't find my car keys. Yeah, I know it's dumb. I think I lost him in the scuffle, but the real mascot is still over there. If I don't get them, I've got no evidence. Bye-bye money. I don't know. I need to figure something out. Talk soon. Mm-hmm. Hey. Sierra Knox has a private meeting with a black maid dressed as one of the race mascots. Oh, but the happy have you. Can you do me a favor? Go check if my keys are over there. The guy's crazy and I don't dare go over there, but you look pretty tough. Please. Okay. Vi kan väl göra, vi leker med här lite. Some guy jumped me. He stole my mascot outfit. Who would do that? Nu kan vi ju ge honom nycklarna, så går vi bara härifrån. För att, jag menar, han ska ju möta upp Sierra också. Och sen så kan man ta livet av honom på det viset. Yo, did you find some keys over there? Oh man, you're a real lifesaver. Thank you. Have a nice day. Kolla. Nu kommer upp på andra sidan. Bingo. Så. Nice. Ska vi se vart han tog vägen någonstans då. Fan. Det är karsloken. Hallå, Target. How are you, sir? I'm fuck off. Jo, men grejen är så här att That is Ted Mendez, one of the country's most influential military grade money men. This must be connected to Kronstadt. Phil, it's Ted here. Just returning your call before heading over to the expo building to meet Knox for the new combat android presentation. No, not yet. I'm letting him stew a little. The guy's a genius, and you know what they're like. Desperately lacking any discipline or respect for other people. Last time I tried to have a meeting with him, he had me sitting in a room for 4 hours before canceling. I'll head up when I feel like it. All right, I'll call you after the presentation. Speak then. Okay, that must be called up. Ted Mendez, a defense funding consultant with the US military, is scheduled for a private demonstration of a new Kronstadt robotics project. Sounds like a way to get up close and personal with Robert Knox, 47. Indeed. Hi there. How you doing? Ta det lugnt nu. Hoppsan. Ska vi se. Nej, I'm backing off. Ska han stå där och röka en cigarr? Vad är det här? Kokosnöt. Nej. Finns det några kameror inne? Nu, vänta, vad har vi? Ja, jag vet. Finns det någonstans här vi kan gömma en kropp? Nej. Nu.
No. Alltså sånt här är alltid kul. Turn on generator. Vad händer då? Då går det ström någonstans och startar man den där. Aha! Vänta, vad är det här? Undra. Kan vi ha... Vänta. Den... Vad är det här? Mm-hmm. Okej, låt oss prova. No, lost the mark. Oh, damn it. Okej, vi får leka med det sen en gång. Security, ja, han vill mig inte. Hej. Nice day for it, isn't it? Mm-hmm. Mm-hmm. Vad ska du göra nu då? Vi måste ju ta ut honom på något vänster. Hur fan gör vi det då? Säkerhetsvakten. Gå dit. Den där killen ser lättmutad ut. Ingen anar någonting. Okej, vi gör så här bara för säkerhets skull. Save. Det kan aldrig vara nog så säker. Så. Okej, okay, jag anser mig. Tack. Okej, okay, vi testar det så här då. Vi tar kokosnöten. Så. Och så slänger vi den dit. Stop it. Nej. Okej, okay, kolla nu då. Nu går vakten iväg. Han går iväg. Finns det några jävulska sätt här för övrigt att vi måste ändå vänta tills han kommer tillbaka. Den här kan vi inte ta. Vad kan man göra i den här? Här kan man gömma någon. Den här går på el. Nu är den där strömförande. Det är ju jätteroligt. Okej. Okay. Nu går han tillbaka för att röka en cigarr till. Vakten är långt bort utan bara helvskotta. Vad har vi för något? Octane booster, wrench. Ta den här kokosnöten. Så, hej, hej, hej. Mm. Skit också. Mm. Kastade den för tidigt. Kan man knuffa in de här? Aha! Vad är det som låter här inne? Åh, oh, det är sådär jag skulle ha gjort från början förstås. Så. Och så slänger vi igenom här. Det skulle vara så svårt. Ah, ja. Så, nu stänger vi av den här innan någon kommer hit och undrar. Så, tackar. Okej, okay, beklagar att det tog sån tid. Oj, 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 jag har jättebråttom till ett jätteviktigt militärmöte. Sir? Nej, inte ens en... Mr. Mendez, good to see you, sir. The demonstration is scheduled to take place on the upper floors. Please feel free to use the stairs right over there. Ja tack, för hiss det åker ju rakt inte. What's up? Nej. Ja, strunt samma. Vi måste lära oss hålla koll på säkerhetskamerorna, det är ju pinsamt. Collecting pictures of celebrity entrepreneurs now 47. Tyst. Hmm. What are you thinking? Jag vet inte ens det själv, men jag ska vara ärlig. Mr. Mendez, right this way, sir. Mm-hmm, mm-hmm. Åh,
Och onekligen en cool byggnad, det ska man göra. Vart? Hello, HR? Yeah, it's Finn Wheeler down at the Bayside Center. Listen, I realize this may sound trivial, but the Fountain View soda dispenser has been on the fritz since we moved in. I can't work without my energy drinks, and I have been forced to bring my own. Well, yes, that's right, they fixed it today, but... And here's the problem, you see. Mr. Knox and his entourage of gun-wielding bodyguards managed to empty the machine in 1 hour. I was thrilled to receive the email telling me the machines were back in order, but to come in and discover how Knox and his goons have been... Förlåt. Hey, I got a space bubble. Yeah. You're in it. But this stapler guy. Typ stapler guy. Okay, förlåt. Do I know him? Oh, hello, HR? Ooh. Hey there. Ted Mendez, right? I wasn't sorry you were here, I thought you were someone else. I'm glad to see you. Let's go. Let me show you the future. Oh. Ah, Ted, good to finally see you. Guess traffic was rough. Let me show you everything. Hello, I want to say sir something provocative now, Ted. War is going out of fashion. It's dirty. It's just plain bad PR. Nobody wants to exchange their children and loved ones for flags and medals anymore. The glory is gone, Ted. But luckily, Kronstadt has a solution for that. Imagine this. Android infiltrators operating in the field, disguised and fully embedded, ready to strike at a moment's notice. Indestructible robotic operators who can infiltrate the deepest sanctuary of any adversary, striking an unseen fatal blow. What could possibly go wrong? A surgical tool for a blunt world. Imagine an army of them, fully equipped android medics, seeking out wounded servicemen and injured civilians, bringing them to safety, or patching them up then and there. Android pilots delivering payloads deep inside enemy territory with uncanny precision and minimal collateral damage. All right, Mendez, it's very straightforward. Let me show you. I just pick any of the pictures on the desk, then I use the scanner to upload the biometric data, and Pallas will do the rest. Target acquired. WB. Poof. Obviously, the final system won't rely on you manually feeding it biometric data. This is still a prototype. This is a pivotal moment in modern conflict solution, Ted. Pallas is entirely foolproof. All you need is to pick a photo from the table and scan it just like I showed you. It's perfectly safe. Go ahead. Make my day. Men kan man inte... Måste ju kunna hitta en bild på honom. Åh, vänta, jag har ju en bild på honom. Vänta nu. Vänta. Just scan one of the images, man. Target acquired. WA. Kolla nu. Jag har ju tidningen. Well, how's that for impressive? Amazing. Wait. I know. And just think how much money the hell? Robert Knox. Go to hell. Pop some. Targets down. Well done, 47. Head for an exit, and we'll speak again soon. Alltså, gud vad roligt. Jag älskar just det faktum att... jag vet inte. Fy, vad kul. Jag älskar ju att det liksom... Att det stod en tidning. Att allt som står här... Nice day for it, isn't it? It is. Allt har liksom som en mening. Gud vad fint. Ja. Look at me not giving a flying. Okej, okay. Locate the exit. Fan vad den där. Där. Kan man gå runt så här? Ja, det kan man. Titta. Thank you.
Pick up didgeridoo. Ah, jag vet inte, så kul kanske vi inte ska ha det. Oj, ursäkta. Vänta, är det bara att gå ut? Okej. Okay. Ah. Jag ska spela om den där. Ah, oh, new location mastery. The ICA can conceal a small item on a magazine stand in the reception area of the Bayside Center. Nej, vad roligt. Okej. Okay. ICA can conceal a small item within a toilet trash bin. Okej, okay, cool. Bra. Lockpicken, den kan man gömma då. Okej. Ja. Ah, fett. Ha, här finns det en till mission story. Den gör vi nästa gång. Spreading, and now we are axing our own? Knox was a traitor. He would have caused incalculable damage. And he won't be the last. This is exactly what the enemy wants. We need to fight the sickness, not the symptom. And I have just the tool for the job. Right. The Burnwood woman. Eric Soders warned you about her, didn't he? The Crusader. I can handle Miss Burnwood. Everyone hates power until you offer them some. You ought to know. ICA speaks the enemy's language. We need them. And once we don't? We'll cross that bridge when we get there. Fact remains, we are shadowboxing. We need to know who we are up against. I was getting to that. His name is Lucas Gray, the late Mr. Cobb's head of security. Cobb was ground zero, first of our operatives to die. It had to be one of his staff, someone with military training and access to the plane. Nah, grasping at straws. Gray is a mercenary, a veteran of every backwater tragedy you've ever ignored on the 5 o'clock news. Chechnya, Sierra Leone, the list goes on, but before 89, nothing. No records of any kind. Now, come on. CIA, KGB, plenty of spies went dark. After the curtain was lifted, I cast a very wide net. Lucas Gray simply does not exist. If you're all quite done wetting yourselves with excitement, I couldn't give two shits where he came from. I only want to know one thing. How does he know about us? I swear to God,
this hearts and flowers crap will get us both killed. Can't you see? Your so-called friend is working for them now. He's not the man you knew. This is his fight too, Olivia. Even if he doesn't realize it. Like it or not, 47 is our last and only lead on the partners. He needs to remember. He's coming for us. And unlike you, he won't hesitate. Just get me inside. Rico, I need a favor. Hörrni, där har vi Miami i ett nötskal. Tusen tack för att ni har kollat. Tyckte ni var kul? Vill se mer Hitman 2? Tycker jag att ni är på like. Annars är jag snart tillbaka. Eller annars, oavsett vilket, så är jag snart tillbaka med mer Hitman 2. Ha det gott! Hej!